IFK kom en försmädlig förlust i västderbyt mot Elfsborg i förra omgången och nu krävdes i princip seger hemma mot Kalmar för att gulddrömmarna fortsatt skulle vara realistiska. Många hoppades på Peter Ije, men Kalmar har överraskat förr i årets allsvenska, något som tränaren Anne Bergstrand inte var sen att poängtera. Det har lyckats bra, och det är klart att man står jag här och säger att jag inte är lite positivt överraskad, så måste jag ju ljuga. Det är klart att vi har lyckats hota etablissemanget lite mer än vad jag hade räknat med. Kalmar inleder bäst och Fabio är brassen som får första möjligheten. Men han lyckas inte utnyttja den chansen. Bengt Andersson bra med i hemmamålet. Och sen handlar det offensivt sett mest om Göteborg. Här är Mild. Mild lyfter den in mot IJ som är helt omarkerad. Det är en bra nick! Ja, det fick han stå väldigt ren. Här IJ. Och Vasto tvingas till en bra räddning. Den går mot IJ igen. Och Morad där inne. Trångt där. Man går där i mål! Henriksson skjuter från håll där. Ja, det är ett överraskande skott. Det var väl ungefär 20 sekunder kvar när domaren blåste frispark. Här kommer Mobeck. Och det stämde ganska bra. Det där är den första halvleken slut. Det började rätt bra, men sen så kommer de in hit. Och jag tycker det är en jämn match. Det är mycket kamp och de är oerhört starka i fasta situationer, inkast, frisparkar, hörn och så vidare. Så det gäller att koncentrera det där. Men det gäller att vi spelar bollen fortare och i djupled snabbt när vi vinner bollen och utnyttjar det. Vi har ju vår spelidé och lyfta långt och försöka hålla fast bollen på deras planhalva. Inte göra så mycket onödiga risker på egen planhalva. Och det har vi kört med hela året, så det fortsätter vi med hela säsongen. Efter en intensiv första halvlek händelserikt också i andra. Jonas Henriksson får första chansen i andra efter förarbete av George Morad. Snygg lyftning, men den når inte riktigt över Petter Vasto i Kalmar-målet. Håkan Mild sågs allt oftare i motståndarnas straffområde. Snygga dragningar, men också allt mer förekommande sämre avslut. Alexandersson istället, skottet strax utanför. Kalmar visar upp fint samspel mellan Fabio Augusto och Cesar Santin. Men Fabio lyckas inte förvalta en härlig dubbelchans. Bästa möjligheten till kvittering så långt. Sen vilt palaver. Nu undrar jag om domaren riktigt är med här. Nej, alltså nu undrar jag om domaren riktigt är med i matchen. Han ger alltså Kalmar det här inkastet och sen så tycker han att Kalmar-spelaren flyttar fram för långt när han kastar inkastet. Och så ger han tillbaka inkastet till IFK Göteborg. Namne Bergstrand har nu tjatat sig till en plats på läktaren. Jag måste säga att jag kan förstå Namne Bergstrand. För Jonasson har inte varit riktigt med i samma match som övriga idag. Domaren i matchen var Håkan Jonasson. Han hade en jobbig eftermiddag. Sista chansen till IFK innan Kalmars Henrik Rydström säger sitt om det tuffaste på Gamla Ullevi, domarnivån.